Hej och välkomna igen till ännu ett webbinar från oss på SuperOffice tillsammans med vår partner i Centrum. Jag heter även idag Jonas Johansson, jobbar som presaler på SuperOffice och till min hjälp så har jag Viktor Romin från just i Centrum. Välkommen. God morgon från Skåne denna gången. Och från Skåne, härligt. Jajamän, det är lite i Centrum on the road idag. Ja, det är bra, det är bra. Men idag ska vi ju prata om en liten spännande app tycker jag, Viktor. Vi kommer ju faktiskt prata om någonting som ganska många kämpar med här ute. Och det handlar ju lite om att upprätthålla bra datakvalitet. Man kanske sliter lite grann med prospektering och hur man kan hitta liknande företag mot företag som man har gjort bra affär mot. Jobba med företag med bra kreditvärdighet och lite sådana saker. Och just det här med att ha data som stämmer vet ju jag att det är många som sliter med där ute. Och det har vi ju en bra lösning på idag, eller hur Viktor? Ja, men det vill jag verkligen tycka. Och tyvärr, vi lever ju inte i en värld där saker hålls konstanta, utan det blir ju stora förändringar hela tiden. Jag vet inte, Dun & Bradstreet slänger ju ofta runt siffran att varje år 21% av datat man har i sin databas ändras. Och Ja, det det är sant. blir ju problematiskt, om man säger det minsta, när man har haft en databas i ett par år. Så att det är skönt att ha ett stöd för att säkra upp just den här biten, och det är lite det vi kommer kika på idag. Ja, men precis. Så många försöker ju slita med detta manuellt, men idag ska vi titta på en lösning hur man mer automatiserat kan upprätthålla kvaliteten på sin databas. Men jag tycker vi kör igång, så ska vi försöka hålla oss inom vår halvtimme även idag. Och vill man ställa frågor så får man gärna göra det via chatten, så ska jag försöka fånga upp dem och förmedla dem till Viktor. Ja, men vi som sagt tycker om när det är lite mer dynamiska relationer med er. Det här är en konversation vi har, inte att vi sitter och matar er med information. Så att ställ era frågor så tar vi dem när de kommer. Ja. Ja, nu kör vi igång. Yes, som vanligt så vill vi ju naturligtvis berätta lite om vilka vi är. Många av er har ju varit med sedan tidigare, men för er som är nya så är det ju kanske bra att veta att i Centrum framför allt jobbar med mycket specialanpassade lösningar och appar som har utvecklats inom SuperOffice standard. Och vi är idag som sagt en av SuperOffices mest anlitade partners. Så vår historik går tillbaka 10 år. Vi grundades 2013, men samlade erfarenheten vi har kring SuperOffice är ju över 20 år. Så vi är väl äldre i branschen än vad du är, Jonas, nästan. Filip, vår VD. Jag vill erkänna, men ja, så är det ju faktiskt. Ja, någonstans måste vi väl I stoltsera lite. Centrum har faktiskt inte funnits längre än vad jag jobbat på SuperOffice, men Men Filip, vår VD, han var ju tidigare konsultchef på SuperOffice och grundade i Centrum just för att kunna jobba med den typen av lösningar som vi har idag för att utveckla integrationer och andra smarta lösningar för att stötta er som användare i er vardag i SuperOffice. Vi är idag 14 stycken, eller 15 har vi blivit utvecklare, 5 projektledare, och vi har jobbat med den här appen faktiskt sedan 2018 redan. Jag tror mitt första webbinar kring just Business Contact var väl 2019 i april kanske. Så att det här är en av våra första och mest stolta appar egentligen. Men det jag vill komma till är att det finns en lång historik och en djup bakgrund i tänket och varför vi faktiskt levererar den tekniska lösning som vi kommer titta på idag. Så målet med dagens webbinar, det är att ge en mer övergripande redogörelse för vad Business Contacts och Risk Guardian har för fördelar när de är en integrerad del av SuperOffice. Så Business Contacts, som vi kommer kolla på först, det är en sviten, en väldigt uppskattad lösning av säljare, men framför allt av administratörer inom SuperOffice. Just för att man slipper det här huvudvärken kring administration, man slipper göra research, man slipper uppdatera de kunder man faktiskt stoppar in i SuperOffice. Och, ja, men vad innebär då detta? Jo, men det innebär att alla kund- och kontaktkort som de kan skapas automatiskt med uppdaterad data direkt från Dun & Bradstreet. Och den hålls också uppdaterad när förändringar sker på kundens sida. Så att ni slipper ju sitta
hitta och jaga den informationen som faktiskt kanske blir förändringen. Ja, men resultatet, du får en konsekvent och kvalitetssäkrad databas över tid och du behöver inte oroa dig över förlegad information. Så exempel som detta, ja men det kan vara intressant att veta när en vd slutar på bolaget och gått vidare. Ett företag kanske byter adress och det påverkar er möjlighet att fakturera. Ja men företag kan ju till och med gå i konkurs. Ja, men, vi lever ju i en föränderlig värld och då är det också vara bra att kunna hålla sig relevant och med i tiden så att säga. Den andra lösningen är också relevant på så sätt att man kan säkerställa att de företag man arbetar mot har möjlighet att betala sina fakturor. Det är ganska viktigt i business-sammanhang. Så vi kan göra kreditbedömningar direkt i SuperOffice. Vi kan se vilka kunder som ligger i riskzonen på grund av kanske konkurser, skuldsaldon, betalningsanmärkningar och så vidare. Och vi kan dessutom bevaka dessa företag för att se hur information, för att se hur situationen utvecklar sig. Vi kan ju använda dashboards för att också hålla koll på när saker ändras och vi kommer kika på detta lite senare. Vilken av dem är din favorit, Jonas? Ja, men det är nog den, får jag nog säga den översta ändå, tycker jag. Det är just inte bara att det tar tid och manuellt lägga in ett företag, så vill man ju på ett smidigt sätt kunna hitta vilka företag man faktiskt ska bearbeta. Och du nämnde administratörer och säljare, men marknadsförare borde ju tycka det här är också väldigt värdefullt. Ja, det är ju alltså oändligt med applikationsområden om man säger så. Men framförallt så slipper ju organisationer att sätta rutiner kring hur kontakt- och kundkort ska skapas för att det görs automatiskt istället. Så man tar ju bort den lilla biten som är den här lilla eviga veckaklockan för alla som sitter och ansvarar för databasen i längden. Så om vi går in lite mer då på Business Contacts, vilket som du själv säger, det är min personliga favorit. Just, jag älskar allt som gör livet enklare. Jag är ju säljare, jag vill ju spara tid för att lägga det på mer viktiga saker och då vill jag inte sitta och behöva tänka på att säkra upp min databas. Så vad den här integrationen gör, ja men den sparar ju tid för att ni slipper skapa kunder och kontakter manuellt. Ni undviker det här problemet vi har pratat om, eller kanske inte så mycket i detalj, men dubbletthantering är ju i alla år ett jätteproblem inom CRM. Men integrationen varnar för att det finns redan en kund som motsvarar det du söker efter, så att du kan inte skapa upp samma kund igen. Och man slipper dålig datakvalitet över tid för att integrationen uppdaterar den här löpande. Så kontentan, ja men den är ju att vi sparar både tid och pengar. Samtidigt så eliminerar vi frustration över att lägga in data, att underhålla data och att om det nu skulle vara en förändring, researcha för att uppdatera denna data. Så vi kommer ju komma in på detta under demobiten. Men innan vi går vidare vill jag också nämna SET Rocker, men det är att vi kan prospektera genom denna lösning. Vi kan ju plocka fram en rad kriterier på vad är det för kund vi faktiskt söker och nyttja Dun & Bradstreets databas för att också plocka fram de som motsvarar det. Precis, så vad innebär det? Ja, men ingen av oss vill göra affärer med företag eller kontakter där affärskritisk data är undermålig eller inkorrekt. Och på så sätt så Business Contacts ger en trygghet genom vetskapen att den information och data som ni lagrar i SuperOffice faktiskt är aktuell och är korrekt. Och således så är det enkelt att söka upp, att matcha och skapa rätt företag och kontakter i databasen samt upprätthålla den goda kvaliteten framåt. Vi kommer inte gå in så mycket i detalj just kring själva datat, men ni ser ju här på sliden lite småpunkter att det är en omfattande källa av affärsinformation från större delar av Europa. Så fokus idag kommer att hamna mer på den operativa biten kring hur jobbar vi med datat i SuperOffice. Vad ger det oss för fördelar utifrån ett CRM-perspektiv? Och sen kan ju vi ha kanske en diskussion separat kring ja, men vad är källan bakom det. Det är en större konversation som det också finns mycket information. Men fokus idag som sagt kommer handla på varför ska vi jobba med detta i SuperOffice. Så Dun & Bradstreet definierar också skillnaden på huvudkontorfilial rent geografiskt och ger möjligheten att skapa dessa som separata entiteter. Och ni som jobbar i SuperOffice, ni känner kanske igen det här fenomenet med att jobba med relationer. Jonas, för dig, jag menar, du sitter ju på Stockholmskontoret på SuperOffice, du har kollegor i Göteborg. Pontus är den som precis har, han är svikaren som har bytt till Stockholm. Men
Det är för mig viktigt att veta vart i Sverige har jag Pontus eller dig för eventuella lokala möten som jag kanske måste ta. Och på så sätt också strukturera upp min egen information för att motsvara detta. Jag menar, du känner igen det här själv. Absolut, ja, men så är det. Det räcker ju inte egentligen att bara veta vilket företag man jobbar på, utan arbetsplatsen är ju minst lika viktig. Mm. Och vi kan ju prata om företag som kanske IKEA eller OKQ8 eller vad som helst. Alltså jobbar man mot samma företag som har hundratals lokationer, är det viktigt att särskilja på dessa i databasen och matcha rätt kontaktperson på rätt ställe för att också veta vem man kanske ska kontakta och så vidare. Och den här lösningen faktiskt gör det åt er så att ni inte ens behöver tänka på det. Så har ni frågor kring detta, det är bara att höra av er efter webbinariet. Så igen, en av styrkorna vi vill se, möjligheten att hitta nya potentiella kunder. Och det handlar ju inte om vilka kunder som helst, utan det är rätt kund med störst potential. Och ska vi prata gemene mans språk så är det er idealkund, ICP eller Ideal Customer Profile som det så fint heter på engelska. Och med Dun & Bradstreet, vi kan dessutom, de har en så kallad Twin Search-funktion. Där du kan använda befintlig kunddata för att matcha med liknande företag och på så sätt också optimera säljinsatser. Vi kommer komma in på detta, men kan ta ett snabbt exempel. Så om jag till exempel söker på SuperOffice så kommer integrationen plocka fram företagen som har motsvarande profil och på så sätt öppnar det upp företag som jag kanske aldrig tänkt på egentligen. Som ändå har samma omsättning, samma antal personer som jobbar, samma sak. Och då ger det mig en bättre bild på hur landskapet ser ut för de kunder jag kan sälja till. Så ett fantastiskt starkt verktyg. Och det sista innan vi hoppar över till Risk Guardian. Ja, men det handlar ju just om monitoreringsbiten. Och den gör exakt vad den säger. Jag kan välja att tagla på den så kallade monitoreringstjänsten och då kommer SuperOffice automatiskt via integrationen uppdatera det företag och kontakter som har en förändring på Dun & Bradstreets sida. Så att ni behöver inte ens tänka på att saker sker utan helt plötsligt, whoops, så har ni ny information i SuperOffice. Men det är inget krav naturligtvis. Alltså, vill man inte ha detta på så kommer integrationen varna för att här har vi ett företag eller en kontakt som har ny information. Vill ni uppdatera kan man ju manuellt göra det också. Och det är många gånger vi har lagt upp en affär mot en kund internt och så helt plötsligt så är den affären mot en annan kund. Helt plötsligt för att någonting har skett. Så att det hjälper ju oss i det långa loppet att också göra rätt business mot rätt person. Underbart. Där har vi business-kontakt-biten. Har du någonting att tillägga? Nej, inte än så länge. Nej. Så innan vi hoppar in i demomiljön så vill jag prata lite snabbt just om kreditrapporter i SuperOffice för att det är ju den andra delen av myntet när det gäller affärskritisk data och att göra affärer med rätt kunder. Och insikt och underlag för att göra affärer med rätt företag är ju en grundpelare för många. Och möjligheten att göra den kvalificeringen direkt i SuperOffice blir ju självklart ganska mycket uppskattad. Så att ha Risk Guardian blir ju en trygghet för att den ger dig tillgång till den här affärskritiska datan. Det vill säga vilka företag som är säkra att göra affärer med och vilka som är i farozonen. Och den här informationen gäller då kunder som finns i Sverige, i Norge, i Danmark och i Finland. Och för att bygga på detta och för att hjälpa er som egentligen användare av den här integrationen att hålla kostnaden nere så har vi faktiskt två olika lägen i den här integrationen. Det är kreditbedömning, vilket ger dig bara det grundläggande, men också att ladda ner hela kreditrapporten. Så att man har ju möjlighet att bara snabbt kunna se, ja, men är det en AA, eller C eller B, eller vad har de för kreditscore? Men sen ta steget vidare och ladda ner hela rapporten. Så man behöver inte göra allt i ett steg, och ni kommer få se detta alldeles strax. Och precis som med Business Contacts så kan vi bevaka och uppdatera kreditvärdighet vid förändringar. Och detta kan ni nyttja dashboards för att också följa när förändringar sker. Så att ni har en möjlighet att över tid också se en kund som kanske var bra en gång i tiden har tappat det lite så småningom. Men i alla fall, man kan snabbt avgöra, är kunden kreditvärdig eller inte? Man kan se sin kredithistorik och man kan göra detta direkt på kundkortet. Bra! Nu har jag gått igenom de två apparna i alla fall så tänker vi hoppar in och kika lite på hur detta faktiskt ser ut i SuperOffice.
Så det här är ju lite mer din sfär, Jonas. Nu är vi ju inne i SuperOffice och det vi har gjort med egentligen de två olika apparna, vi har byggt webbpaneler för att ge er tillgång till den informationen som Dun & Bradstreet har att erbjuda. Så nu är vi ju inne i Dun & Bradstreet-fliken för business contact. Så jag har ju laddat i förväg ett företag Telia för att också visa lite vad är det för information vi läser tillbaka för att hjälpa er att också säkra upp att det är rätt sak ni jobbar med. På vänster sida så ser vi lite sökpanelen, på höger sida så är det lite shoppingvagnen. Men här ser vi också att i den här sökfunktionen på Telia så ser vi att dels så utmärker vi, är det ett huvudkontor? Är det en filial? Vi visar er hur många kontaktpersoner som faktiskt finns kopplade till det här. Men framför allt så visar vi er att är den kunden som finns i SuperOffice, är den kopplad idag till Dun & Bradstreet? Ja, men det är ett ankare mellan SuperOffice Uggland och Dun & Bradstreet. Är det så att vi ser att det finns ett kundkort som finns i SuperOffice som matchar det vi söker? Ja, men då varnar vi för detta, för då igen att undvika dubbletthanteringen. Och då kan vi ju matcha detta direkt, länka det befintliga kundkortet med Dun & Bradstreet data och på så sätt göra att det blir korrekt, så att säga. Men Jonas, jag tänker istället för att vi ska sitta med Telia som är ett ganska välkänt företag, har du någonting och vad ska vi söka på? Vi ska ladda ner ett företag här bara för att visa hur enkelt det är, men vad tänker du? Men vi kan ta ett företag från min hemstad, stad var kanske att ta i, men från Kungshamn som heter Lentab, stavas med två L i början. Lentab, är det korrekt? Det stämmer. Yes. Och då ser vi, det finns ju Lentab, det finns 23 stycken Lentab. Jag antar att vi ska söka efter Lentab i Sverige. Ja. Bra, då gör vi det och då är vi nere på 11. Vi kan bara kolla lite snabbt. Då har vi 4 stycken huvudkontor och 7 stycken filialer. Jag antar att det är Lentab AB som är den vi ska ladda ner. Stämmer. Innan vi gör det så kan vi också se här att under personikonen så ser vi att det finns även 6 stycken beslutsfattare kopplade till Lentab som vi kan i samband med nedladdningen av företaget också. Men vi tar med Mikael som är vd ändå. Varför inte? Så nu kommer vi ladda ner Lentab och Mikael. Innan vi gör det så har vi ju möjligheten att dels då lägga upp vad är det för kundtyp, alltså kundkategori. Så vi läser ju in vad har ni för kundkategoriseringar i ert CRM. Ofta så är det ju när man laddar ner härifrån så är det prospects. Men jag kan också sätta vem som ansvarar för det. Så att det kan ju vara så att ja, men Jonas, nu är inte du på i centrum, men det skulle kunna vara att hade vi varit kollegor, jag sitter som administratör, du ska äga det här företaget, jag kan ju ladda ner det och ge det till dig direkt härifrån. Business, det sista är ju intressant att prata om, för vi automatiskt kommer ju sätta en SNI-kod vid nedladdningen. Men jobbar man med kanske egendefinierade branscher, jag har bygg och jag har badrum och jag har det här och det här, ja men då kan man också definiera det direkt. Men i det här fallet så kommer vi ladda ner Lentab och Mikael och helt plötsligt så har vi ett kundkort på Lentab. Stavade du fel? Ja, jag vet. Och nu har vi ju ett kundkort på Lentab i SuperOffice. Så enkelt var det att ladda ner från Dun & Bradstreet de prospects eller kunder eller vad det nu kan vara som man faktiskt är ute efter. Men av GDPR-skäl så vill jag ju naturligtvis inte gå in och kika på deras företagsdata, utan jag tänker vi kan titta på SuperOffice istället och vad är det vi faktiskt läser in för data i SuperOffice genom Dun & Bradstreet. Och då har vi en företagslik som heter Dun & Bradstreet Data. Och här har vi ju en rad olika saker. Så dels så ser vi lite när var senaste uppdateringen. Men under company data, det är ju här det börjar bli riktigt intressant. För här ser vi ju att det följer med en enormt stor mängd information in i SuperOffice. Och det här är ju också någonting som vi faktiskt ger er möjligheten att skriva in som merfält.
För igen, mycket handlar ju om att segmentera upp sin databas och kunna göra det sökbart. Så det kan ju vara intressant att veta, ja, men vilka företag har jag i Göteborg som har den här omsättningen eller som har den här antalet anställda eller bla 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 bla, vad det nu är som Dun & Bradstreet faktiskt ger er. Så det stannar ju inte där, är den punkten jag vill komma till. Bara pausa där, Victor, du fick fråga om vi kan göra det lite större. Ett tips där som Janne också skriver är att man kan förminska mig och Victor, bilden på oss, så blir också bilden större. Men nu zoomar vi in lite grann, så nu ser det bra ut, tycker jag. Nu ser det bra ut, jättebra. Ja. Är det din Janne, eller våran Janne? Ja, han assisterar där lite grann i chatten. Ja, vår assistant coach, precis. Men ja, jag kommer ju, när jag kommer till contact data, så Janne, ditt namn kommer dyka upp här faktiskt, så att du kommer få vara representerad också. Men vi ser ju här att det finns väldigt mycket data som läses in genom integrationen, som också, allt det här uppdateras ju i realtid när saker förändras. Hoppar vi över till company linkage, så ser vi att genom integrationen så kan vi också se företagsstrukturer och skapa dessa direkt i SuperOffice. Så det kan ju vara så att vi jobbar mot en viss företag men måste veta, ja, men vad är det större paraplyt som de är en del av. Då ser vi detta här. Och sen har vi också möjlighet via contact data att se vem jobbar på det här. Vem är registrerad i det här bolaget genom Dun & Bradstreet och kunna skapa dessa kontakter direkt. Så hej Janne, du är med här. Jag har faktiskt skapat det redan. Men vi kanske vill lägga till Gisle. Så då kan vi snabbt och enkelt skapa Gisle som en kontakt och ha honom faktiskt som ett kontaktkort i SuperOffice istället. Och det sista är ju, vilket vi kommer komma till, Twin Search. Det vill säga, jag har ju möjlighet att också prospektera genom att söka upp företag som motsvarar det här, i det här fallet då SuperOffice, och hitta 96 företag som matchar exakt deras profil och ladda ner detta. Men vi kommer kika på detta alldeles strax. Så några tankar där, Jonas. Vad är din favoritbit av det här? Alltså det är ganska enkelt egentligen. Vi behöver inte överförklara det. Det är data som läses in i SuperOffice som finns tillgänglig som uppdateras. Ja, men dels så tittar vi på en flik här nu med en massa information. Det är ju dock en information som inte är sökbar i SuperOffice. Men däremot så ser jag lite bisnodfält lite ovanför också. Mm. Kan man då välja vilka fält man även vill ha där som då också blir sökbara i SuperOffice? Vi har ju via en adminpanel möjligheten att, eller ni har rättare sagt möjligheten att ställa in detta själva. Ja. Så här kan ni ju då dels synka vilka fält ska överskrivas av information från Dun & Bradstreet, men också vilka extra fält ska skapas. Så hela den här panelen som fanns, som heter Dun & Bradstreet, här har ni möjligheten att själv definiera vad ni ska skriva in som SuperOffice-fält och på så sätt också göra den sökbar. Så det är helt och hållet upp till er. Snyggt. För där är ju en, alltså söka till exempel, ja, men ge mig alla företag inom den här branschen som har si och så många anställda som omsätter de här siffrorna med dagsfärsk information, är ju jättevärdefullt för oss. Och det är det vi kommer komma till här nu. Det är ju lite att, ja, men om jag ska prospektera i, vi var tidigare på företag, nu är vi inne på prospektering. Jag kanske vill söka alla kunder som ligger i SNI-kod 46 som är aktiva, som har ett huvudkontor, som har en omsättning mellan 500 000 euro och 2 miljoner euro i Sverige. Om jag söker på det, då har jag 21 774 företag. Ja, men jag måste, vi kanske söker på Stockholm istället. Då är vi nere på 1723. Jag kanske vill ha företag som har e-post och e-telefon. Då är vi nere på 235. Vi kanske ska gå så långt att vi vill veta, det skapades sedan 1 januari 2020. Då är vi nere på 1. Så här ser vi hur enkelt det är att via då de här olika kategorierna, det är 15 olika, så kan vi också snabbt och enkelt plocka fram en prospectlista, previewa den och också importera den till SuperOffice. Tillsätta den till den säljaren som kanske ska jobba inom det här området med den här typen av kund eller vad det nu ska vara. Men då har du ju
plockat ut rätt kund för dig som du faktiskt söker. Sen är det upp till er att faktiskt göra någonting åt det. Det kan inte vi hjälpa dig med. Men det som den här integrationen gör är ju identifierar och öppnar upp möjligheterna att faktiskt jobba med det. Vad som slår mig när du söker och får en träff på 17 000 är ju vad snabbt det går. Alltså ladda 17 000 företag, det är ändå ett gäng, men det pratar ju knappt en sekund liksom. Och tittar vi i Sverige, alltså här ser vi ju olika municipalitet, kommuner på svenska till exempel, eller vi kan kolla på län till exempel, eller vad som helst. Alltså det finns ju jättestora möjligheter att geografiskt identifiera. Jag ritar en ruta kring det här området som jag vill prospektera på enligt den här kundtypen, och så löser jag det. Gott, det var ju BizNode, business contact-sidan. RiskGuardian är ju ännu enklare egentligen. Här handlar det ju då om att vi ska snabbt och enkelt kunna plocka fram kreditrapporter. Och det jag pratade om tidigare var ju just det här att det är en tvåstegsraket. Så det vi har möjligheten att göra i ett första skede är ju att ge er en kreditbedömning innan ni har behovet av att ladda ner en hel rapport. Så det vi gör via en egen flik, RiskGuardian i SuperOffice, är att vi visar ju det nuvarande credit rating och historiken egentligen över tid. Jätteenkelt, ni kan få det på alla språk ni vill inom Norden. Det går att lösa inom de här fyra länderna jag pratade om tidigare. Sen kanske det är så att jag vill gå ett steg längre, och då kan jag ju gå till credit reports och ladda ner en kreditrapport. Och då är det inte svårare än att, ja, vilket språk vill jag ha det på? Ladda ner. Sen har jag en PDF med den nuvarande kreditrapporten. Och det här är också behörighetsstyrt inom SuperOffice. Så inte bara att SuperOffice har behörighetsstyrning. Vi har ju inom själva appen vem som får lov att faktiskt läsa denna data också. Och ja, vi kan ju kika lite snabbt. Men det här är ju en 11-sidig rapport på, ja, allt som har med kreditrapporter att göra. Så att, ni har alla sett det innan, jag tror inte vi behöver gå in så mycket i detalj på kreditbiten, just vad som finns och inte finns. Men det jag ville komma fram till är att det är jätteenkelt att skapa detta på studs när man väl behöver det. Det som är viktigt dock är ju om vi tittar på dashboards. För kreditrapporter ändras ju, företag går ju upp och ner det ena och andra. Här har vi till exempel en företag med betalningsproblem. Som tur är, av GDPR-skäl så hade jag inte kunnat visa, hade det funnits en etta här. Men här ser vi att helt plötsligt finns det ju en möjlighet att bevaka just den här punkten. Eller företag med uppdaterad rating, igen, går att bevaka genom dashboards. Nu kommer jag inte gå in på med ändra kredit, för att då går vi in på GDPR-problem, men det jag vill komma till är att väldigt enkelt att genom dashboards också ha en över tid bevakning av när saker ändras. Gott. Det var det jag hade att visa. Rent demomässigt. Så då är ju den eviga frågan, vad behövs för att komma igång? Och appen i sig är ju plug and play. Det är bara att ladda ner från App Store. Man är igång så snabbt. Grejen med detta är ju att i och med att den kommersiella biten sitter med Dun & Bradstreet, så krävs det ju också en API-nyckel för att kunna låsa upp den totala potentialen, så att säga. Så att det är ett litet steg iväg. You have to cross the river to slay the lion, om man säger så. Men det vi kan göra, och det som många gör när det gäller business contacts, är att tvätta en databas. Och det är ju en enorm fördel för alla att komma igång, för det innebär ju att man också börjar med det som är relevant. Många har ju dubbletter, många har ju företag som har gått i konkurs och så vidare. Det här innebär att du kan faktiskt starta med en databas som är helt och hållet korrekt. Och det är ganska stort, eller Jonas? Det är bra. Det är kanon. Ja, och vad kostar det? Det här är ju Pandoras box. Alltså det är ju jätteöppet egentligen vad gäller hur många kontakter har ni, hur mycket laddar ni ner, ska ni göra en sitelicens, ska ni göra rörlig pris. Det här är en diskussion som vi gärna tar vid sidan om, men
det är inte så komplicerat som det kanske verkar vara just nu. Det beror ju helt och hållet på vart ni befinner er idag. Men igen, kostnaden är ju ett avtal med Dun & Bradstreet, inte med Centrum. Vi är teknisk leverantör av informationen. Vi säkerställer att ni kan jobba på det sätt ni vill i SuperOffice. Och så har vi ju då Dun & Bradstreet vid sidan om. Man kan väl också använda er koppling för att göra en del tvätt genom... Ja, men självklart. Alltså, varje gång du går in på ett kundkort så kommer ju integrationen berätta för dig. Ja, men vill du matcha rätten mot någonting? Vad är grejen? Vad vill du göra? Så man behöver ju naturligtvis är det bra att få en bra bas och göra en ordentlig tvätt innan, men för att komma igång med det här så behöver man ju egentligen inte göra det, utan man kan ju lite successivt uppdatera detta också. Lite löpande. Yes, nu är klockan 20:30, Viktor. Ja, och en minut över. Shit, alltså det här är ju katastrof. Vi löste det inte på 30 minuter. Det jag vill säga är 22 april så har vi ju ett nästa webbinarium som handlar om SharePoint och vårat sätt att se på det gällande SuperOffice och SharePoint ihop. Den är lite mer kraftfull, den gör lite mer, ja. Men vi SuperOffice har ju en egen SharePoint-koppling och den är ju egentligen baserad på att man gör allting utifrån från SuperOffice egentligen. Med er SharePoint-koppling så har man möjlighet att kunna jobba från båda plattformarna egentligen. Men det hoppas vi att vi ses på där, och vill man se på detta eller tidigare webbinar så har ni länken i chatten som Heidi la ut. Bara gå in och titta, och är det några frågor gällande det vi har pratat om idag eller något av de tidigare webbinarien så är det bara att höra av er till mig eller Viktor. Eller någon annan. Se fram emot det. Ja, men toppen. Så fort vi stänger av här nu så kommer ni få en inspelningslänk som ni kan köra igen om det var någonting som var otydligt. Men annars så tackar vi för idag, tycker jag. Tack så jättemycket. Tack, tack. Stänger vi butiken?